Hej och välkommen till Siddhartas pärlor igen. Idag tänkte jag att vi skulle gå igenom lite olika grundverktyg och tänger som är bra att ha när man håller på med smyckestillverkning. Här har jag lagt fram de tre viktigaste tängerna och mitt favoritverktyg, Jump Ring Tool och Sharps, alltså tunna nålar som är bra för pärlor eftersom att de är väldigt, väldigt smala även i själva ögat där man trär genom tråden. Problemet är annars med vanliga synålar att man inte får igenom dem genom mindre pärlor. Det finns allt det här finns i butiken, men jag tror också att mycket kan du hitta hemma i din verktygslåda. Och här ser man en bit vax som man kan använda med fördel och dra sytråd igenom eller pärltråd när man håller på med olika pärlbroderiprojekt, men även när man syr som vanligt. En plattång är bra till mycket. Tillsammans med Jump Ring Tool så kan man böja motringar. Jag har en video speciellt om det, kolla gärna in den. Rundtången, den är väldigt användbar att göra krokar till hattpinnar och hängen och änglar. Och en avbitare för att kunna knipsa av sagda hattpinnar. Och igen kan man använda plattången. Den används ju när man gör de här änglahängena, bland annat för att vrida tråden runt omkring själva hängets, själva hanken. Men man kan också använda den till klämpärlor. Man behöver inte ha en speciell klämpärletång, utan man kan pressa klämpärlorna och göra små platta flaggor med en helt vanlig plattång. Och det brukar oftast funka väldigt bra med de mindre klämpärlorna så att de syns knappt och förstör inte speciellt mycket. Man kan också sätta på en crimp bead ovanpå. Men för att kunna brodera med pärlor, nålar, tråd, vax för att tråden ska bli starkare och sax. Ett helt vanligt förstoringsglas har säkert redan hemma. Går att köpa annars billigt där man säljer skrivtillbehör på bokhandeln. Jag har också ett par läsglasögon, eller egentligen flera stycken, för att när det blir riktigt små pärlor så kan det vara bra att se ännu bättre. Ibland också om man håller på med kanske intensiva broderiarbeten med pärlor eller med pärlor överhuvudtaget som är riktigt små. Då finns det ju de här syglasen med belysning. Jag köpte den här på bokhandeln, kostar inte speciellt mycket. 149 kronor, det var några år sedan i och för sig. Men de här är ju jättebra till mycket sånt här pillerarbete som kanske kan vara påfrestande för ögonen annars. Så det finns mycket att välja på om man vill förbättra sina möjligheter att kunna sitta. Se till att ha bra ljus. Det är absolut det viktigaste när man pärlar. Ett måttband är bra till mycket. Det har man säkert redan i sin sylåda. För att kunna mäta längden på halsband och armband till exempel. När man kanske har tagit upp mått på personer som man syr eller trär halsband. Smyckest designar åt andra eller till gåvor eller till sig själv också om man har hittat olika längder man trivs med. En vanlig linjal, jag föredrar att ha en helt genomskinlig linjal därför att då kan man se pärlorna igenom den genomskinliga linjalen om man vill mäta dimensioner på pärlor. Det var allt för idag. Ha det så bra, hej då. Hoppas du har haft nytta av det här. Ha det så gott.